ni aru söyle bizden avla gelsin. Ne ne ne? Sen şeyleri nasıl yavuş ne? Ne ki ya? Bayırı bir ne var biz ne var biz ne var Gästen om att jag har bort det. Men det är så lätt, måste jag inte lägga varandra. Ge vår fint hej! Ah, stötta dag, så måste jag. Dag, så måste jag. Wow!
I'm gonna go get some more.
Ой, мне уж не нравится мой клуб. Эй, Барбара! Эй, Барбара!